Ja, då är vi nere i Torsås kommun hos Henrik Nilsson Bokor. Ja. Och vi står här nära macken, Primacken i Söderåkra. Och i bakgrunden, Henrik, så har du en nästan färdig biogasmack. Ja, nästan. Man ser vad det ska bli, tycker jag. Ja, det är kompressorer och det är en tankdepån där. Och sen har vi en grävskopa här, för det är lite kvar att göra. Så vad ska vi tro? Är det en månad kvar eller vad, vet vi något? Ja, om någon månad hoppas jag att man kan tanka här. Ja, ja, det vore fantastiskt att få med Torsås på biogaskartan, ja, också. Verkligen. Jaha. Hur ser du på det här med biogas i Kalmar eller i Torsås kommun? Nej, men vi har inte haft den möjligheten. Vi har ju också gått med på det här att vi siktar ju på att bli fossilbränslefria. Vi är ju ett biogaslän här, men vi har inte haft möjligheten till att tanka i Torsås kommun. Och vi ligger ju här ut med vägen, ut med E22 mellan Kalmar och Karlskrona. Så att för att det här systemet ska funka så är det viktigt att den här typen av tankställen kommer upp. Och nu har ju vi också möjlighet att investera i biogasbilar i kommunen. Vad har ni för ambition? Hur många bilar blir det? Vi är ju en liten kommun, men några bilar per år. I den takten vi omsätter bilar kommer vi nu kunna köpa biogasbilar. Så att ja, 5-10 bilar om året borde vi kunna investera i, tycker jag. Det skulle kunna betyda upp mot 30 bilar fram till 2023. Ja, det skulle vi kunna göra. Det skulle vi kunna göra. Vi hoppas. Sen har vi ju ett privata också. Jag får ju ibland frågan från både företag och invånare som vill investera i biogasbilar och frågar om möjligheterna till att tanka. Och inte bara på den här sidan kommungränsen utan också från Södermöre här på Kalmar sidan. Vi är ju nära Kalmar kommun här också. Jättebra. Och det kanske blir en stor arbetsplats här i närheten om inte så långt bort länge. Precis, precis. Mm. Så att det är viktigt för inte bara, ja, kommunen är en viktig organisation. Vi är stora arbetsgivare, men det är viktigt för hela regionen, skulle jag vilja säga. Mm.